Jag börjar spela in. Ja, så jag pratar med kameran. Hallå! Om några veckor så ska jag stå på loppis och sälja lite gamla saker som jag har rensat ut. Och samtidigt då så tänkte jag också sälja lite olika pyssel. Så idag så kommer jag tipsa om 3 olika pyssel som man kan göra och sälja. För att kunna sälja något så är det ju bra att det är fint och kanske också användbart. Och så tänker jag att det är mycket lättare att sälja saker om de är billiga. Och för att kunna ha billiga saker så måste man ju ha billiga materialkostnader. Och jag har försökt göra sådana pyssel som inte kostar så mycket. Och sen så kan det också vara bra att inte ta så himla lång tid att göra de här pysslerna. För att om det är väldigt tidskrävande så måste man ju ta ett högre pris för att liksom kunna få betalt för sin tid. Så då sätter vi väl igång och börjar göra pyssel som man kan sälja. Och jag kommer göra 3 olika saker. Och det första pysslet som jag tänkte göra är att göra om de här stenarna så att det blir som typ en hållare där man kan ha foton eller kanske lappar i och så. Och de här stenarna är ju inte så jättefina så jag tänker måla om dem och jag har rosa, blå, gul och lila färg. Så att jag kanske ska börja med att hämta något papper eller någonting så att jag inte spiller på bordet. Nu har jag lite papper här, så det är dags att börja måla stenarna. Och jag tänkte att jag skulle göra en sten i varje färg. Så jag börjar med den här rosa. Nu har jag snart målat alla stenar, och som ni kanske ser så blir det inte riktigt heltäckande. Framförallt inte på den här gula här och den blåa. Så jag tänker att innan vi fortsätter så måste jag låta det här torka. Och så får jag måla ett lager till. Så jag kommer väl kanske tillbaka om en halvtimme eller så. Eller ja, för jag blir det väl om någon sekund. Nu har jag målat 2 lager med färg på de här stenarna. Och som ni ser så är inte den här gula stenen här. För att det gick inget bra med den för jag målade jättemånga lager. Och den här stenen lyste ändå igenom den här gula färgen. Så att jag gav upp med det, så det får räcka med 3 stenar. Och här har jag nu lite typ ståltråd som är guldaktig. Så att jag ska nu använda den här ståltråden för att göra om de här stenarna till en fotohållare. Så jag börjar med att klippa av en liten bit. Och jag börjar med att snurra fast den här ståltråden runt stenen så att den sitter fast ordentligt. Jag tror jag gör 2 varv. Så. Och sen änden här snurrar jag bara ihop den lite. Så. Och här uppe nu så ska ju själva fotohållaren vara. Så att jag kommer snurra den här änden lite grann så att det blir som en hållare för att typ stoppa in foton då, eller papper. Så jag försöker snurra den 2 varv. Första stenen klar, så jag kan nu göra likadant med de andra stenarna. Så jag klipper av en liten bit till. Så. Och så snurrar jag igen 2 varv först. Så. Och änden snurrar jag bara fast. Och den här ståltråden nu ska ju stå rakt upp så att fotot kan sitta där uppe. Och igen nu så snurrar jag bara något varv här, så att det blir som en liten hållare. Så nu gör jag bara likadant med den här lila stenen och så är vi klara. Det andra pysslet som jag tänkte göra idag är pappersrosetter som man typ kan ha på paket och sånt där. Och det som är så bra med de här rosetterna är att man bara behöver ha papper och lim för att göra dem. Så jag tror nog att de flesta i alla fall har det hemma. Och de här pappersrosetterna går ganska snabbt att göra. I alla fall efter det att man har fått klart de här mallarna.
För de här mallarna kan vara lite jobbiga och liksom få helt jämna och fina. Och jag vet inte riktigt hur jag ska förklara hur de här ser ut. Så jag tänker att jag lägger in en bild här så kan ni väl pausa videon om ni vill se mer i detalj. Och det vi ska göra nu är att måla av de här mallarna på något fint papper. Och jag kommer måla av mina mallar på det här ljuslila pappret. Och vi behöver liksom måla av varje mall en gång. Så, och nu är det bara för mig att klippa ut de här mallarna. Nu har jag klippt ut de här tre mallarna och jag kommer börja med den här mallen som typ ser ut som ett par glasögon. Och det jag ska göra nu är att liksom böja in ändarna här in mot mitten och limma fast dem där. Så jag börjar med att ta lite lim. Och sen gör jag en liten limklick där på mitten. Och så böjer jag in det här bara. Och jag får hålla i det här ett tag tills det faktiskt har fastnat. Nu sitter den här biten ihop här på mitten och det ser typ ut som en åtta. Och nu så ska jag limma fast den här biten ovanpå den här andra biten som är som en fjäril ungefär. Och jag limmar i mitten där igen. Och jag får hålla fast ett litet tag så att det liksom verkligen fastnar. Nu är vi nästan klara med den här rosetten. Det enda som är att den inte är så fin här i mitten, för det är liksom som en skarv där. Så det jag kommer göra är att jag kommer ta den här lilla biten och så limmar jag den över den där skarven och viker liksom in på baksidan. Så jag limmar både lite på framsidan och lite på baksidan. Och så lägger jag bara den här lilla där i mitten och viker runt. Alltså som ni märker så går det ju väldigt snabbt att göra den här rosetten nu när vi väl hade de här mallarna klara. Så jag kommer nu göra några fler rosetter i lite olika färger. Ja, nu har jag gjort några sådana här rosetter med enfärgat papper och sen också med mönstrat papper. Och så för några veckor sedan så gjorde jag ju en flamingolampa. Och till den hade jag dekorgummi och jag fick lite sån här dekorgummi över, så jag gjorde också en rosett av dekorgummit. Och jag tycker den blev jättefin. Det här är nog min favorit. Så då är vi klar med rosetterna. Pusslet som jag kommer göra idag är att göra om de här klädnyporna till ett grytunderlägg. Så det jag kommer börja med är att ta bort den här stålgrejen som är här i mitten så att vi bara får träbitarna kvar. Och jag antar att det bara är att typ dra isär här. Eller vrida kanske var bättre. Få se. Så. Och sen kommer jag göra med alla de här klädnyporna så att vi bara får de här träbitarna och så slänger jag bort de här metalldelarna. Och det här är alla klädnypor som jag har hemma så att jag hoppas att det här räcker till ett grytunderlägg. Och jag tänker nog att jag i helgen kommer köpa några fler klädnypor. Så att jag skulle kunna göra fler grytunderlägg. Nu har jag dragit isär alla de här klädnyporna så att de liksom är var för sig. Och nu så ska vi limma ihop dem så att de blir två och två. Och jag kommer använda min limpistol. Och de här klädnyporna har liksom en platt sida, så att det är den platta sidan jag kommer limma mot varandra. Man får vara lite försiktig så att man inte bränner sig. Så. Och så här kommer jag nu göra med alla klädnyporna. Och jag limmar alltså på den här platta sidan. Thank you.
limmat ihop alla de här delarna, två och två. Och som ni ser så är liksom den här sidan smalare och den här sidan tjockare. Och jag kommer nu limma ihop de här med den smala sidan mot varandra. Och när jag gör det så kommer det här liksom bli som böjt. Och då blir det till slut ett grytunderlägg. Och jag limmar liksom bara här i den tunnaste änden. Nu har jag limmat ihop alla de här klädnyporna och de räckte precis till ett grytunderlägg. Jag använder 22 stycken till det här. Och jag ska nog köpa några fler klädnypor i helgen så att jag kan göra några fler grytunderlägg. Men jag får vara klar för idag för jag har inga mer hemma just nu. Nu är jag klar med mina tre pyssel som man kan sälja. Och jag blir så nöjd med allt, men kanske framför allt med de här hållarna av sten. Så att om du gillade videon så får du jättegärna ge den en tumme upp. Och så ses vi igen på tisdag. Hej då! Och nästa vecka och veckan efter det så kommer jag göra såna här back to school-videor. Så att det ska verkligen bli jättekul. Jag hoppas att vi ses då. Hej!